God morgon! God morgon allihopa! Välkomna till veckans språkpromenad på lätt svenska. Jag sitter i bilen och jag ska promenera och prata långsamt. Jag ska prata långsam svenska. Och ni kan skriva era kommentarer. God morgon allihopa! Idag är det lördag den 28 september 2024. God morgon Victoria! Jag börjar lite tidigare idag. 2 minuter tidigare på grund av tekniken. Så det blev bara så. Så vi ska promenera och prata svenska. Skriv gärna något på svenska, en kommentar. Skriv själv. Använd inte ChatGPT. Skriv själv, träna skriva, det är bäst. Välkomna. Idag är det fint väder ute. Så vi ska gå ut och promenera. Här är nyckeln, här är nyckeln. God morgon. Så. Tekniken funkar idag. Jättebra. Inga problem. God morgon. Titta på vädret. Titta på himlen. Himlen är blå. Solen skiner. Det finns några moln på himlen, men inte så många. Det är fint väder. Men det är kallt. Det är kanske 6 grader varmt. Så 6 grader bara. Ganska kyligt. Det är kyligt. Det blåser inte. Det regnar inte. Det regnade igår. Och det regnade i förrgår. Det regnade jättemycket. Men det regnar inte idag. Det är fint väder. Det är 6 grader varmt. Så plus 6 grader, inte minus. Om man säger 6 grader kallt, då betyder det att det är minus 6 grader. Om man säger att det är 6 grader varmt, då är det plus 6 grader. Inte minus. Det är kallt. Det är inte så varmt, men det är 6 grader varmt. Plus 6 grader. Och vi ska promenera. Jag tänkte gå och plocka äpplen faktiskt. Jag har med mig min ryggsäck. Och den är tom. Ryggsäcken är tom. Och jag har också en kasse. En påse. Så att jag kan plocka mycket. Och det blir sista gången jag plockar äpplen. Annars plockar jag varje lördag. Sista gången, okej? Okay? Det är som ett kylskåp. Ja, exakt. Det är som ett kylskåp. Ja, det är kallt. Men jag har en jacka på mig. Den här jackan är inte så tjock. Den är ganska tunn. Och jag har en tröja, en lite varmare tröja. Så jag fryser. Men inte så mycket. Så vi börjar med det här trädet. Vi ska kolla om det finns några. Jag ska se, ni får titta fram kanske. Så. Ryggsäcken. Med tittare, ja, jag ska göra. Så jag älskar de här äpplena. Jag brukar plocka ifrån mark. Så när äpplen blir mogna, då faller de ner. Och det heter fallfrukt. Fallfrukt. Det som
faller på marken. Men det är många äpplen som blir förstörda och kanske dåliga. Det här äpplet är jättefint. Det här äpplet ser fint ut, så det kan jag plocka. Det finns lite jord. Det här är jord, smuts. Men jag ska skölja dem. Tvätta eller skölja. Ni får titta. Jag ryser. Vi får se. Jag får gå lite snabbare kanske den här gången. Det är ganska mycket gräs här. Så vi ska se. Här är min ryggsäck. Här är ryggsäcken. Den är helt tom. Finns ingenting. Det finns en blå. Det här är en soppåse, men jag kan fylla soppåsen också om det blir många äpplen. Det här är jättesmutsigt, så jag kanske kan torka det så här. Det blir inte så mycket, men i alla fall. Och det här är en liten snigel. En snigel på äpplet. Snigeln ska jag inte ta med mig. Den får gå och hitta andra. Fast egentligen, titta, det här äpplet är inte så bra där inne. Så det här äpplet vill jag inte ta. Jag tar kanske det här äpplet. Eller så, det finns jättemånga, så jag plockar de som ser fina ut. Det här äpplet. Kolla, man behöver inte gå till affären. Och dessutom så är det verkligen jättefina äpplen. Det här är ett löv som har fastnat på äpplet. Ett löv. Det vill jag inte heller ta med mig. Det kommer att gå fort att fylla ryggsäcken. Det finns många äpplen. Jag kanske kan göra så att ni kan titta att de ligger här. Så. Här, kolla. Kolla vilka fina. Så det ska jag ta med mig. Så. Och det här äpplet ser bra ut. Det här äpplet är lite mindre, men också fint. Och det här äpplet. Det kommer att vara många. Så. Och även det här äpplet. Eller hur? Jag tänkte plocka lite olika sorter idag. Så vi får se. Men de här är mina favoriter. Jag har redan smakat på dem, så jag vet att de är jättegoda. Det här äpplet är dåligt. Ser ni? Det är någon där inne säkert och äter på det. Så det här är ett äpple. Men det är som sagt, det är fallfrukt. Och när det faller ner på marken, då kommer det en massa insekter, sniglar, myror. Och de vill ju också äta. Så de äter såna här äpplen. Så, ett fint äpple. Oj, vad många de är. Titta, här är det också någon som har ätit på äpplet. Eller äter fortfarande. Det är en spindel. Äter spindlar också äpplen? Jag tror inte det. Titta, där är det jättemånga. Men man måste klättra ner. Det här är en... Så, titta vilket äpple. Mums, vad goda. Man vill nästan börja äta på direkten. Kolla vilka äpplen. Och de är jättemånga. Men som sagt så kan jag inte ta med mig precis alla äpplen. Jag får välja. Så nu kan jag inte riktigt läsa era kommentarer. Jag är upptagen med äpplena. Så, oj. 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 Så. Sorry. Så. Är du upp och ner nu? Nej. Är du upp och ner? Eller hur? Då ska vi se. Så. Så, nu är det bättre. Nu går jag ner igen i diket. Så när det är så här ner i diket, då
Ser man att det är ett dike. Och så finns det många äpplen här i diket. Oj, de är så många, de är så goda. Jag vill ta alla. Jag får baka en äppelpaj. Jag tar några stycken till. Usch. Så, förlåt mig. Kolla vilka äpplen. Jag tror jag är färdig nu med... Nu kan jag fylla ryggsäcken helt. Jag fyller ryggsäcken. Jag lägger alla äpplen i ryggsäcken. Det här är min ryggsäck. Så jag lägger äpplen i ryggsäcken. Hur många blir det? Ett äpple, många äpplen. Nej, jag tror inte jag får plats med alla. Och jag tror inte jag behöver så här många. Ska se nu. Det blir för en vecka. En hel vecka. Man kan göra äppelmos. Man kan göra äppelpaj. Man kan göra juice. Så pressa. Göra äppel. Det räcker, hörni. Så titta, det är ganska mycket. Så nu är ryggsäcken fylld med äpplen. Ryggsäcken är fylld med äpplen. Jag stänger ryggsäcken. Det går och hittar andra sorter. Bra jobbat. Försiktigt. Varför ska jag vara försiktig? Äppelkrig. Ja, man kan nästan göra det, men det blir svårt. Då ska vi se. Vi går vidare och jag läser era kommentarer. Vad ni har skrivit. Det är sniglarna också. Ja, det var ju många sniglar. Sniglar, myror och andra smådjur och insekter. Prästängshallen och Ansgarsvallen. Tennishall. Vi var här förra veckan. Men vi plockade inte så mycket. God morgon. Hej. Så ska vi se. Det blir tungt att bära. Inte nu, men sen kanske snart. För att vi ska framåt. Vi ska gå rätt fram. Och där finns det fler äppelträd. Som vi kan... Blev lite andfådd. Där finns det fler äppelträd. Till och med här finns det några äpplen. Men de här äpplena är inte goda. De har jag smakat. Jag smakade dem för ett år sedan. Och de här också inte är så goda. Eller jag gillar inte dem. De är hårda. De är saftiga. Men de är sura. De här äpplena är sura. Jag gillar inte. Jag gillar söta äpplen. Så, den slänger jag. Jag är på äppeljakt idag. Exakt. Jag är på jakt efter äpplen. Goda äpplen. De som jag har i ryggsäcken nu, de är mina favoriter. Men sen har jag också andra favoriter här. Inte lika... Titta vilken fin uteplats. Med rutschkana. Nej, vad heter det? Gunga. En gunga där. Och en mycket fin utsikt. Så de här husen kostar säkert många miljoner. Idag pratar vi om bestämd form och obestämd substantiv. Till exempel, det här är
ett löv. Ett löv. Många löv. Det här lövet är gult. Det här lövet är gult. Och de där löven är bruna. Lurar. De där är bruna. Om jag har gungor till mina barn i min trädgård. Ja, det har jag. Men de gungar inte så mycket. Det är så. Ja, det är min erfarenhet. Om man har hemma något. En gunga, en rutschkana. Till exempel. Då brukar barnen inte vilja använda det. Här är några äpplen. Men om det är en gunga någon annanstans. Då vill de gärna gunga. De här äpplen är goda. Fast den här är lite hårt. Det här är lite hårt. Det här också. Jag tycker det räcker faktiskt med äpplen. Jag kan ta dem här för att smaka. Här finns det ett litet hål. Men jag ser att det inte finns någon där. Det är ingen där i hålet. Jag kan ta dem. De är ganska små. De är små och röda. Jag kan ta de 2. Det finns flera här. Och de är goda. Det kommer jag ihåg. Ser ni ett äppelträd? Och många äpplen där ligger under trädet. Men det är fortfarande många äpplen kvar. Ser ni? Det är jättemånga äpplen. Det är ganska mycket kvar på trädet. Det är mycket under trädet. Men det är många kvar på trädet. Stenmur. Ja, jättefin. Den här muren, stenmuren är jättefin. Det här är ett annat äppelträd. Också många äpplen. Men de är lite större faktiskt. Här ligger det mycket fallfrukt. Fallfrukt, det är frukt som faller ner. Som ligger på marken. Jag kan ta kanske det här äpplet också smaka. De är jättefina. Superfina. Titta så många. Så det räcker med till många äppelpajer. Och de är riktigt stora också. De här äpplena, de är stora. De är jättestora. Ser ni? Superstora. Jag ska se nu. Jag tar något äpple. Något trött. Oj, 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 oj. Så många goda saker. Jag tar de här 3. Det räcker för mig. Jag tar de 3 äpplena. Kolla här. Så det finns både fina äpplen som har precis fallit ner. Men det finns också, oj, tappar mina äpplen. Men det finns också såna här äpplen. De är inte så fina. Det här är ett gammalt äpple. Ett gammalt och ruttet äpple. Ruttet. Ett ruttet äpple. Det här är äpplet jättegammalt. Och det här äpplet är hårt. Ganska hårt. Det här äpplet är mjukt. Mjukt och ruttet. Det här är också ruttet men hårt. Ett ruttet äpple. Exakt. Titta vilka stora många. Jag kan inte ta alla. Men man vill ju gärna. Och baka sen. Vi får se. Jag öppnar min ryggsäck igen. Ryggsäcken börjar bli tung. Tung ryggsäck väger mycket.
väger mycket och det blir lite svårare att bära. Så, 1 äpple, 2 äpplen, 3 äpplen och så tar jag kanske, nej det tar jag inte, och tar ett till här. Åh, titta vilket sött med några löv kvar. Nej, inga löv kvar. Okej. Jag lägger alltid min ryggsäck. Ryggsäcken är tung. Ryggsäcken är tung. Den väger mycket. Den väger mycket nu. Jag tar på mig den tunga ryggsäcken. Den tunga ryggsäcken. Så nu ska jag gå med den ryggsäcken. Den är tung och det är lite svårare att gå med en tung ryggsäck. Men jag klarar. Då ska vi se. Det blir goda pajer. Jag ska baka idag. Nu måste jag hitta bara ett bra recept för en god paj. Så om ni har något bra, ett bra recept, så kan ni dela receptet med mig. Titta så mycket. Här måste någon komma och städa. Det går inte att titta så mycket fallfrukt. Så många ruttna. Ett ruttet äpple. Många ruttna äpplen. Och de måste bort. Någon måste komma och städa. Ta bort dem. De här äpplena är vita eller gula. De är ljusa. Det där äpplet tittar på mig och på er. Eller hur? Det måste vi ta. Så vi går. Vilket var det? Det var det. Så vi går. Det finns en liten trappa här. Trappan är också ganska full med... Trappan är täckt med ruttna äpplen. Det där tittar också på mig. Vi tar de som tittar på oss. Det var det. Det var det. Titta. Så det här är en annan sort äpplen. Så det är en annan sort. Här finns det också massor. Så välkomna plocka till en äppelpaj. Det finns mycket. Finns till alla. Nu måste jag lägga de gula äpplena. De gula äpplena i min ryggsäck. Och nu tror jag det räcker. Eller vad tycker ni? 2 sista. Så nu behöver jag inte köpa. Jag vet inte, på hösten så här, augusti, september, är det någon som köper äpplen i affärer? Säljer de någonting? Tror inte det. Nu ska vi se. Annan sort, ja. Liknande ögon. Du ska baka en blandad äppelpaj med så många olika sorter. Det kan vara just det. Som om många olika sorter. Det man kan prova. Och sen är det ju så att vissa äppelsorter eller vissa äpplen passar inte till en paj. Eftersom de är kanske för mjuka. Eller så är de för syrliga. De är mycket sura. Kanske. Så blir det inte så gott. Om det är mjuka äpplen. Då blir det äppelmos. Istället för en paj.
Tirsa köper äpplen i affären. Det finns inga äppelträd i närheten. Ja, okej. Jag förstår. Om det inte finns några så köper man. Om det inte finns några äppelträd i närheten, då behöver man köpa. Men här i Sigtuna tror jag inte någon köper äpplen i affären. För att ni ser själva. Det är bara att gå på promenad. Och så har man ryggsäcken full med äpplen. Vi ska gå rakt fram. Och jag hoppas vi hinner komma till biblioteket. Och där framme finns Sigtuna bibliotek. Det här är en skola tror jag. Det står att det är ett privatområde. Vi kan läsa här på skylten. Privatområde, skolområde, gård. Allmänheten har ej tillträde till området. Obehöriga äga ej tillträde. Äga ha eller har. Obehöriga är vi. Vi får inte komma. Vi har inte tillträde. Vi får inte komma. Om vi vill besöka så måste vi gå till receptionen och prata där. Kameraövervakning. Det finns kameror på området. Och så får man inte röka på området. På det privata området där borta. Skolområde. Ett område. Ett område det är plats. Det är mycket plats så här i närheten. Ett område. Här är en bom. Så om man kommer med bil måste man på något sätt ta upp bommen. Till exempel med en nyckel. Det finns ett nyckellås. Så man behöver en nyckel för att låsa upp och få upp bommen. Då kan man köra in med bilen. Man kan plantera äppelträd där det inte finns. Det kan man göra. Men om man bor i en stor stad, då kan man inte riktigt plantera. Inte på sin balkong. Här finns det lite skräp. Det är något svenskt. Det här är snus. Det står, denna produkt innehåller nikotin som är mycket beroendeframkallande ämne. Ett mycket beroendeframkallande ämne. Vi slänger det tillbaka. Det är något man kan köpa bara här i Sverige. Det finns inte i andra länder. Kanske i Norge finns det. Men det kostar mycket pengar. Det kostar mycket även här. Men det är inte bra. Det är beroendeframkallande. Det är ett busshållplats där borta. Och en busshållplats här. Busshållplatsen heter Läroverket. Läroverket, det är en skola. Läroverket. En skola. Det är den skolan vi gick förbi.
Det här är deras idrottshall. Till bommen, fjärrkontroll, det kan man ha. Nu med den nya tekniken behöver man inga nycklar längre. Så man kanske har en fjärrkontroll som till tv. Man trycker på en knapp och öppnar eller startar tvn. Här är det fint. Människor brukar promenera där längs vatten. På stranden. Det finns en promenadväg. En promenadstig där borta. Jättefint. Men nu promenerar vi här istället. Då ska vi se. Läroverk är ett äldre namn på gymnasieskola. Ja, så det är skola för gymnasieelever, lite äldre elever. Och här är det en skola. Ett gymnasium. Vi ska se nu. Det heter Sigtunaskolan. Humanistiska läroverket. SSHL. Haga, Björka, Tallåsen. Det är kanske deras... det är olika byggnader där. Trafik på... Nu är det en bil som kommer. Vi ska inte filma det. Oj! Ja, det var en automatisk bom. Den här bommen öppnades automatiskt. Man behövde ingen nyckel. Nu kommer den att stänga snart. Folkhögskola där du gick några kurser. Ja, men det är inte den. Här finns det en folkhögskola. Jag vet inte var det ligger. Vi gick förbi kanske den. Vi får se. Här någonstans ligger det. Jag hittade ett paraply här. När då? För ett år sedan? För 2 år sedan? Exakt. Någonstans här. Där borta tror jag. Hittade jag ett paraply. För ett år sedan. Eller för 2 år sedan. För 2 år sedan. Och kungen gick här. Ja, exakt. Sigtunaskolan, humanistiska läroverket, SSHL. Här studerade kungen. Det är många gymnasieelever som bor här i Sigtuna. Eller barn som bor här i Sigtuna. De går på SSHL Sigtuna. Men det finns också elever från andra städer. Vi kan läsa här. Biltrafik på skolans område. Förbjuden. För obehöriga. Förbjuden för obehöriga. Så betyder det att man inte får köra. Vid leverans. Så om någon kommer måndag till fredag. Vid leverans. Ring. Det finns 3 telefonnummer. Så om det är någon som kommer med leverans. Mat till exempel. Då kan man ringa och de öppnar. Här finns det 2 lås också. Öppna, stänga, öppna, stänga. Men stäng, stäng, öppna. Men jag tror det är automatiskt här också. Det är ett privat område. Man får inte gå in där. Man får inte promenera där. Det är de elever som studerar här. Det är olika typer av elever. Vissa elever bor här i Sigtuna eller i kommunen. Så de kommer hit varje morgon med buss, bil, cykel. Men det finns elever som bor där. Så de kommer hit från andra städer i Sverige. Kanske från andra länder också. Det finns också elever från andra länder. Men då kostar det pengar. Mycket pengar.
tror jag. Så det finns ett boende och ungdomar får bo där. Då kommer det ett gäng med elever, gymnasieelever. Ser ni? De går till kanske matsalen eller ska gå på promenad. Smyga under bommen? Nej, det vill jag inte. Jag har alldeles för många vittnen här. Man får inte göra det. Jag ska inte göra det man inte får. Man får inte betyder att det är olagligt att gå där och filma dessutom. Så om man går där bara själv och promenerar, det är en sak, det är förbjudet. Om jag går och filmar på YouTube så att hela världen kan se, då kan det vara straff. Hårdare straff. Så. Jag gick förbi, ja, exakt. Den här, vad heter det? Folkhögskolan, jag gick förbi den. Det är sant. Så det finns en folkhögskola och Sigtunaskolan, humanistiska läroverk, SSHL finns det här också. 2. Manfred Björkvists allé. Den här gatan heter. Så finns det 2 skyltar. Man får inte köra in där. Man får inte köra. Gäller ej fordon med tillstånd. Så de som har tillstånd, de får köra. Men de som inte har tillstånd, de får inte köra. Och så finns det Aludens allé. Då ska vi se, jag gör så här. Så vi fortsätter vår promenad. Där finns det också någonting. Också en skola. Där är kanske folkhögskolan. Det finns olika typer av skolor i Sverige. Olika typer. Om man börjar med små barn, då går de, man säger på dagis, men det heter förskolan. Skola, förskolan. Så små barn går i förskolan. Sen går de i grundskolan från förskoleklassen till årskurs 9. Och sen går man i en gymnasieskola, i ett gymnasium. Och efter det så kan man, vad ska man göra sen? Man kan börja jobba. Det finns olika linjer på gymnasier. Så till exempel man kan, det är någon som står och tar bild. Det finns många olika linjer på gymnasier. Och då är det, man kan få en utbildning, en yrkesutbildning på ett gymnasium. Och då kan man börja jobba direkt. Titta vilken utsikt. Det är det där Sigtuna SSHL. Det är som en kulle. Lite så här. Som ett litet berg. En kulle. Och byggnaden står uppe på kullen. Och där kan man se ett fönster. Där uppe. Fönster. Det finns fönster. Och man har säkert en jättefin utsikt. Man kan titta ut och se en jättefin utsikt. Så, vi går vidare. Så efter gymnasieskola kan man börja jobba direkt.
kanske som elektriker eller snickare eller jag vet inte. Det finns utbildningar. Eller så kan man fortsätta studera på universitet. Och då får man en högskoleutbildning. Och sen kan man jobba. Man kan också göra så. Man slutar gymnasiet. Och sen kan man ta en paus. Man kan jobba lite grann. Man kan prova på olika jobb. Om man inte vet vad man ska jobba med. Så man kan tänka kanske. Och sen kan man börja studera igen. Få en utbildning. Nej, det är Sigtuna stiftelsen. Titta, här finns det också något. Jag vet att de har en restaurang där uppe. Och så har de ett bibliotek. Här är det också äppelträd. Med massor av äpplen. Men nu orkar jag inte mer. Det är redan ganska tungt. Det är tungt att gå med ryggsäcken. Men det finns äpplen, ni ser. Det är flera äppelträd. Och hotell. Sigtuna stiftelsen. Sigtuna stiftelsen. Fint. Här. Kolla. Jag var där på restaurangen och åt för kanske, vet inte, 5, 6, 7 år sedan. Det var länge sedan. Bibliotek, hotell, konferens, huvudentré, reception, refugium. Det vet jag inte vad det är. Refugium. Hur mycket väger min ryggsäck? Det är en bra fråga. Min ryggsäck väger mycket. Men då kanske några kilo. 1 kilo. Några kilon. Flera kilo kan man också säga. Kilo. Här är det en busshållplats. Och det heter busshållplatsen Sigtuna stiftelsen. Hällsboskolan, det är slutstation för de här bussarna. Så de här bussarna, alla de går till Hällsboskolan. Vilka vackra färger. Exakt. Men speciellt nu när det är höst. På sommaren, på hösten, ja, på vintern också, varför inte? Så är det jättefina färger. På våren kan det kännas lite tråkigt för att allt är grått. Det är en postlåda. Brevlåda. Postlåda, det är när man kan skicka brev. Det står att det är inrikes och utrikes post. Inrikes inom Sverige, i landet. Utrikes till andra länder. Utomlands. När man ska skicka brevet någon annanstans. Inte till Sverige men till ett annat land. Och sen står det att det är måndag till fredag, sista tömning klockan 9.00. Det töms i samband med postutdelning varannan arbetsdag. Så inte måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Utan varannan arbetsdag. Kanske måndag
onsdag, fredag eller tisdag, torsdag. Sista tömning betyder att brevbäraren, postmannen, kvinnan, kommer och tar alla brev klockan 9. Det fanns massa kråkor, men nu finns de inte. Titta, det är en fin plats för att fika. Det finns ett bord, ett runt bord. Det står något på bordet. Jag tror det är levande ljus där kanske. Och så finns det stolar. 5 stolar står och en stol ligger på marken. Den där stolen har vält. Så jag ska se nu. Undrar om det brukar sitta någon där och fika. Kanske ibland. Och en massa äpplen. Det är fina bilder. Det är sant. Fina färger. Det blir finare och finare. I oktober är det jättevackert. I oktober när alla löv blir i olika färger. Vad betyder refugium? Är det någon som kan googla? Refugium. Klipparkiv. Bibliotek. Det betyder att gamla böcker, de kan vara där i arkivet. Här kommer en buss. Och bussen stannar inte. Bussen kör vidare. Eller? Vänta. Det finns en annan busshållplats där borta. Och nej. Det fanns ingen där. Bussen kör förbi. Det är 2 människor som promenerar. Men de bara promenerar. Det är 2 äldre personer. Ett äldre par. Man säger inte gamla. Man säger äldre. Den äldre mannen går med en rullator. Och kvinnan går med en shoppingvagn. Shoppingvagn. De ska handla kanske. Det är bekvämt att ha en sån här shoppingvagn. Där kan man ha sina saker. Behöver inte gå och handla. Man kan bara ha sina grejer. Så att det inte blir så tungt. Att det kan vara svårt när man är lite äldre. Att bära tunga saker. Okej, refugium. Refugium. Tack Tirsa. Och Stefan. Fristad. Refugium är en plats där en djur- och växtart fortfarande har en chans att överleva om ett annat område blivit obeboeligt. Så det kan vara växter och djurarter som kanske inte finns någon annanstans. Eller de finns inte, de har inte plats att växa och leva. Så kan de leva och växa i refugium. Okej, men intressant då. Vad är det för växter och djur som finns där? Kanske kan gå dit någon gång och kolla. Refugium. Vi fortsätter rakt fram. Där var det många brevlådor. Brevlådor står på rad. Och det är bostadshus kanske. Det är människor som bor här. Jag tror det. Det är ett bostadsområde. Det börjar här, bostadsområde. Och där också är det människor som bor. Fristadshus, en fristad för människor. Från ett kloster eller... Jaha.
för människor också. Men då blir det ännu intressantare. Vad är det där? Man kan kolla just det här med i Sigtuna. Vad är det för refugium i Sigtuna? Vi är ganska nära biblioteket. Och klockan är ju mycket. Så vi får se om vi hinner. Biblioteket ligger rakt fram till vänster. Rakt fram till vänster. Välkommen till 32 rum och kök. Här har du. 32 rum och kök. Det är ett litet hotell och restaurang. Hotell och restaurang. Här finns det också ett bostadsområde. Flera hus med många lägenheter. Det här är ett förråd kanske. Ett litet hus, ett förråd. En plats mitt... Okej, så ni fortsätter googla. En plats mitt i vägen på ett övergångs... Ställe kallas refug. Det är också en fristad. Men refugium, Sigtuna stiftelsens refugium är ett märkt val för dig som vill ha kurser eller möten i avskildhet. Så att man inte i lugn och ro, med andra ord. Tillflyktsort inom biologi, det vet vi nu att det är där man har djur och växter. Och så kan det vara människor som vill vara i fred. Tillflykt, skydd, kommer från latin, beskriver en säker plats för människor, djur och växter. Så, då vet vi att där kan man vara i lugn och ro. Man kan ha möte med människor, möten. Ett möte, många möten med kanske arbetsmöten, affärsmöte. Titta, fint. Ett fint område. Titta på det här huset. Stort och gammalt. Och det är någon som bor där. Här kan man se, det är ett område, Stora gatan heter det. Stora gatan, 70-82. Det är många hus. Hundar, katter och andra husdjur ska alltid hållas under uppsikt i bostadsområdet. Uppsikt. Så här finns en koppel, det är hund. Men då om det någon människa, person måste titta efter, hålla efter sina djur. Tavlans plats, besöksparkering. Tavlan ligger här. Tavlans plats. Här står det. Tavlans plats. Så vi står här någonstans. Det där är ett intressant hus. En intressant byggnad. Ett fint bostadsområde. Fint. Vi fortsätter vidare. Där borta är det Sigtuna centrum. Sigtuna centrum där det finns, där det ligger den här gamla stora gatan där alla brukar promenera. Alla turister och vi ibland går där och tittar runt. En trevlig plats för promenader. Även för evenemang. När det blir en marknad eller någon annan stor dag, då är det oftast där borta. Alla människor kommer och gör saker tillsammans. Där är det kyrkoruin. Sankt Pers kyrkoruin. Så vi är ganska nära biblioteket. Vi är nära biblioteket. Biblioteket ligger
Där borta. Här kan man gå på, när jag visar med fingret så blir det suddigt. Man kan gå den vägen, man kan gå runt så. Men man kan också ta den här vägen. Det heter en genväg, den kortare vägen. Och man ser att det är många som tar den vägen. Man vill inte gå runt. Man vill inte gå på den asfalterade vägen. Banan. Man vill gå här. Man tar en genväg. Vi tar också en genväg. Ja, återigen. Äppelträd. Nu är det en krok som äter på äpplen. 2 kråkor. De gillar också. Det är bra. Det finns bra vitaminer i äpplen. Så det är bra för alla djur. Men där borta är det också äppelträd med fina vita äpplen. Och många kråkor. Så de där äpplena är godare säkert. De ser goda ut. Okej. Vad är det här för någonting? Det ser ut som mynta. Nej, det är det inte. Man kan lukta på... Det här ser ut som en kryddväxt. Som kryddväxt. Men det är det inte. Om man luktar på det. Om jag luktar på det så känner jag ingenting. Det är ingen... Jag känner ingenting. Ingen lukt. Ingen smak. Det blir så vackert direkt när solen skiner. Eller hur? Man vill bara fortsätta gå hela dagen här i Sigtuna. I alla fall. Där ligger biblioteket. Men tiden är slut. Vi kanske kan gå dit en annan gång. Jag ska gå dit i alla fall. Ni kan följa med. Varför inte? Vi går över vägen här. Så det kanske blir en lite längre live idag. Vi går över vägen här. Man kan se att det regnade ganska mycket igår och i förrgår. Eftersom det finns vattenpölar lite här och där. Vattenpölar finns lite här och där. Lavendel. Jag vet inte. Jag kan inte... nej, eller hur? Det har jag inte tänkt på. Celine, du kan inte ta böcker den här gången. Din väska är full. Men det är sant. Det är ju jättesant. Men vi kan... Gud, jag kan inte bära böckerna. Okej, jag förstår. Då går vi inte in. Vi kan bara titta kanske på öppettider istället. Oj, titta. Det är avvikande bemannade öppettider på grund av fortbildning. Det betyder att bemannade, där det finns personal. Obemannade. Det här är personal på plats. Okej, det finns alltså 2 ord som heter bemannade och obemannade. Bemannade med personal. Obemannade utan personal. Jag har plastpåse. Det är sant. Men det blir hörrni, om jag tar, det blir mycket att bära. Det är kanske 20 minuter att gå tillbaka. Okej, vi tar det nästa gång. Det blir mycket saker att bära. Det blir tungt för mig. Fast. Okej, vi gör så här. Vi tar det nästa gång istället. Det låter bra, eller hur? Klockan är mycket. Så vi kan... jag kan säga i alla fall tack för den trevliga promenaden idag. Det var faktiskt jättefint med fint väder, solen. Nu börjar det bli varmt. Nu känner jag känner mig varm. Jag känner mig varm. Så det måste vara varmare nu än
för en timme sedan. För en timme sedan var det plus 6 grader. Nu är det kanske plus 10 grader. Så det är varmare nu än för en timme sedan. Tack så mycket för den här gången. Vi ses om en vecka. Eller hur? Ta hand om er, ta hand om varandra. Ha det så fint. Ha en fin helg, en fin lördag, en fin söndag. Trevlig helg. Och ha en fin vecka. Glöm inte svenska språket. Det är jättebra. Ja, men jag gillar när ni skriver kommentarer. Då kan ni träna på att skriva. Det är viktigt också. Trevlig helg allihopa. Hej då.